Janne Andersson, Zlatan har ju tidigare kallat dig för rasist. Och du har i din tur kallat Zlatan för jävla blatte. Nej, det har jag verkligen inte. Vi tittar till truppen inför EM och ser här Marcus Berg träna avslut. Dejan Kulusevski. Som fotbollsspelare är det ju viktigt att ta hand om både kropp och själ. Fuck you, man. Ser du något problem där för din del? Istället för Ricardo Gagliolo så tog Janne ut Granqvist. Tanken är att han ska bidra till positiv stämning i laget. Som i samma logik har Janne nu även valt att istället för Robin Olsen ta ut Andreas Isaksson. Åh, innan match är det viktigt med snus. En under läppen och en under förhuden. Tobak innan match. Ja, två pack också. Du tycker inte att du överdriver den här imitationen? Nej. Marcus Danielsson, har livet i Kina påverkat dig? Men det här med att Kina är en kommunistisk diktatur som förtrycker och hjärntvättar människor, hur ser du på det? Jag förstår inte ett ord av vad du säger, Marcus. Vänta, kan du hjälpa mig att få mina rasistiska videor inte bortplockade från TikTok? Någon som är besviken över att inte vara uttagen är John Guidetti. Yo, nu är jag fucking pissed, din halländska autist. Visst, har bara gjort ett mål och noll assist. Fet som en kroppaktivist. Men det är så jävla trist att du är en sån rasist. Att du tar ut din vita gudberg, men inte mig, bara på grund av min hudfärg. Åh, alla bror! Guidetti går nu i terapi för att bota sin ångest över att inte vara med i landslaget längre. Så, bara för att jag är svart? Jalla jin. John? Jag vet inte hur jag ska säga det här. Men du är vit. Abbo! Och skitdålig. Dejan, fotbollen idag med all sin korruption, tror du att den också håller på att förlora sin själ? Alltså. Viktor Nilsson Lindelöf, är din flickvän singel? Om min flickvän är singel? Nej. Har du stånd? Nej. Andreas Granqvist. Yeah. Din fru födde ju barn under förra VM, men det sket du i. Ja. Yeah. Du tog alla straffar fast du har två träben. Ja. Yeah. Och nu är du tjock, överviktig, fet, gammal, skadad, spelar superettan och är där helt jävla värdelös. Men du ska vara med i landslaget ändå. Ja. Yeah. Saknar du all form av självinsikt? Nej. Det är Kulusevski som saknar självinsikt. Jag förstår varför du är uttagen. Ja. Yeah. Skål. Vi fick även en snabb intervju med Sebastian Larsson, men han är så gammal att den blev i svartvitt. Jag är pigg och fräsch. Janne, du har citat sagt, inga invandrare i mina startälvor. Nej. Alexander Isak, du har ju en kropp som en liten kvinnlig maratonlöpare. Varför har du två förnamn? Någon som också är besviken över att inte bli uttagen är Jesper Karlsson, som är i otroligt fin form, men som blev petad till förmån för Gustav Svensson. Peter Forsberg. Emil. Emil Kraft. Nej. Peter Kraft. Nej. Emil Bergfors. Nej. Emir Bayrami. Va? Jag saknar när vi hade en spelare i laget som heter Bayrami. Jag citerar nu något Jan Andersson har sagt. Nej. Varför sa du så? Domman. What's your name? Robin. Jag kan svenska din jävla... Quiet, son! Get it? Du, vad hette den där ormen i djungelboken, Jens? Carl? Just det. Tack. Viktor Klänning heter jag. Du heter Viktor Klänning och ska driva med mitt namn. Ken Sema! Känner du som aldrig får spela någonsin att du är lite instängd, liksom? Kristoffer Olsson. Så jävla lik. Du har ju fått kritik för att vara helt jävla värdelös. Okej. Okay. Mm.
Vad ska du göra för att förbättra den kritiken? Nej, men försöker inte vara helt jävla värdelös då. Kan vi få ett realistiskt svar, tack? Hade det inte varit ironiskt om du hade gått till Chelsea? Albin Ekdal, äntligen skadefri efter en hel karriär som konstant skadad. Det är skönt. Stort lycka till i EM nu. Nej! Gustav Svensson, hur ska du göra för att tygla dina aggressioner så att du inte får rött kort igen? Jordan Larsson, många blev ju väldigt ledsna när tragedin inträffade att Zlatan missade EM. Hur tog du de nyheterna? Si! Eskil Bengtsfors, du är ju den bästa spelaren i laget. Fattar du hur dåliga vi är? Är du säker på att du inte heter Alexander Isaksson? Nej, det är jag som heter det. Du heter Andreas. Nej, det är jag för helvete. Ja, det kommer nog bli ett bra EM där alltså. Viktor, grattis till Europa League-titeln. Vi vann inte. Men ni mötte ju Villarreal. Ja. Danielsson, ska du inte ha ett hårband? Fuck you! Tror du att du är lustig eller? Ja. Elin Flatlös, hur är det att vara kortast och klenast i hela EM? Nu när John Guidetti inte är uttagen, ska inte du bojkotta landslaget igen då? Nej, ska inte du ta på dig ett par byxor? Nej, jag ska nu läsa ett citat ifrån dig, Jan Andersson. Nej, men du slutar nu. Damfotbollsspelare borde tjäna mindre än vad de gör. Det har jag sagt, och det står jag för. Va? Amy Winehouse, du kommer ju från Norrland. Hur är det att ha föräldrar som är kusiner? De är inte kusiner. Det var allt ifrån Erik Kortberg ifrån Red Bull Incest. Lightest. Lightweight. Fuck you. När Zlatan var ung så sa han om Norges bästa unga spelare, John Karev, att det John kan göra med en boll kan Zlatan göra med en apelsin. Skulle du vilja säga något till Erland Haaland? Det Haaland kan göra i sommar kan inte jag göra för jag ska spela ett EM-mästerskap. Jan Andersson hade en fråga till dig som är både invandrare och ginger. Ja, jag får det igen. Skäl du? Okej, jag tror jag faktiskt räcker. Nej, men jag har ju 22 till. Vilket hårskäl använder du? Och vilket skäl lämnar du intervjun? Bra snack. Hallå, jo! Tack så mycket för att ni kollar. Tålapall! Det har varit bråk på min TikTok. Vem är den bästa spelaren i Sverige? Erik Kulusevski som jag hävdade först innan jag ångrar mig till Forsberg och Janne Tyckeberg. Men Quaison och Claesson har gjort mest mål och Isak är största talangen. Lindelöf kanske största klubben. Ni får kommentera. Vem är bäst i Sverige? Och vilka vinner EM? Har det nu så jävla gött. Så kommer feltagningar snart.